2021-22 eller 2021-23, Kalle betalar 32% i skatt på sin månadslön som är 21 700 kronor. Hur mycket betalar han i skatt? Får han kvar efter skatten? Mm? Så vi har 32 betyder man. Procent av 21 700 kronor. Okej. Så har vi hela där. Som är 21 700 kronor. Och vi har andelen. Som är 32%. Eller i decimal form 0,32. Och den metod 1 som jag kommer att använda är den här triangeln som jag har på sidan här. Så har jag delen är lika med hela multiplicerar med andelen i procent. Varför säger jag hela tiden i decimal form? Så hela som är 21 700 multiplicerar med 0,32. Så får jag 21 700 multiplicerar med 0,32. Så har jag 6 944. Metod 2. Vi tar en annan penna. Så har vi 100% motsvarar 21 700 kronor. 1% motsvarar 217 kronor. Och då 32% motsvarar 217 kronor multiplicerat med 32. Så har vi 217 multiplicerar med 32. 6944 också. Som ni ser där nu så har jag glömt att skriva kronor här. Det är inte bra. Och kronor här måste jag också skriva. Nu ska vi titta på svaret på A nu då. Hur mycket betalar han för skatt? Det är 6944 kronor. Ska vi ta B-frågan. Får han kvar efter skatten så vi har 21 700. Subtraherar med 6944. Och det är allting den här är kronor. Så ska vi titta 21 700. Subtraherar med 6944. Nej. 27 700, så tar jag med 6944, 14 756, 14 756 kronor.